Så bjør vi velkommen til FSF Varsby, Hesafer, og i landslig sammenheng, og i samband med at her er det EM landstester umyntelen Farjar og Malta her av Torsvøtle, torskvølte klokka 19.45, og som vanlig er det en arendist, så er det hjelpervenjæren Johannes Jakobsen som er gester. Og Johannes, hvordan kjøper du da, hvis vi tok seg, tappte Trunnel mot Rumænia i sørste løte, og nå er det Malta? Ja, men att när Rumänadisten tar vart att räna skytt alltså antar jag att så man inte ser upp på bord och allt alla ser olika tingenjärer men ett sånt dist vi skulle ha oss under helt sprätt nu. Och kanske vara Luis och Maradona lite av Maradona ändå och till öl är det att vi inte får ha fått på sjur till att helt jag spelar när gjorde det att vara mentor och ja, det vet jag och med av öl. Öl ska fan det vart. Hedja så fyrirregingen til distinu mot Malta, og skulle vi det var steg, så er det av styrkjelistan under hver fall, her vi slæva steg inn, og nu er vi da heimavallet. Hvordan er fyrirregingen der, og hva er vonen der? Ja, vi har tenkt det sista fyrst, altså ja, vi skulle et sikkert nærmest snakke om, så får vi som stekka av løgn, kan man säga. Alltså vånar är för oss med skoar, men till att det är nu tjocknir, nu är det som direktor på Kjallsson lite så, det är att ursäkten är kanske inte ordentligt över nöktande, och ankra Averick när han var i Vasom. Men så reisning i min så nekva att han vill rymna gå va? Att han är Averick vid det här. Just. Men det är det viktigaste distrin i flera år för det första landstid. Det är akkurat det som är distrin i det. Distrin nere i Malta, vi ändrar vid Tampa. Två aktar finkar en utvisning och vet att det var otroliga vannbrottningar att han har tagit distrin. Men är det något i sin distrin här som vi lärde från distrin nere i Malta som vi kunde bruka? Är det andra ting som skulle rikka? Ja men därför jag tar vi skulle vinna hoppas att Åns mot Kvarn där Malta kvar där så ska det mesta rycka så fel till då och vi tar vi kör till att jag missade något andra ting men det som man kanske inte vet av för ju skulle ha snatch mer Malta är av jävla gott verkligen ja gott nog där för en måste vara ända där men där spelar spelare tror jag att det blir det hända det snär så fel slut. Det var det tror på men inte möjligt är för jag syns det tror jag ta mötte vi Malta här, men ta väl i tjocken ganska bättre stand kan man säga, i måntligen ganska nu. Han tyckte det var öjlande och akaringar och det är klart att ta avskar så eller så, det är klart. Så att vi får sitta om vidare män eller mus här i morgon. Vad är det så senaste landstidsen till Lars Olsen som landstidsvänjare? Tror jag att vi har en år i er, är det något särskilt för dig? Ja, det är ju underligt att vi där är i 8 år och så sitter vi och pratar om det 8 år. Eller långt vi är 8 år då. Det är inte ofärdliga köta och det har haft några fantastiska löter. Men det mest lärorika tygen är faktiskt nu att det gänger emot det. Och allt jag finns ju öjla nek på sig själv, alltså i mån till. Så öjla nek, vi får på oss allt det försäljer. Det är ofta när man hotar att glorificera att det gänger väl. Men det är fantastiskt stort lite och allt det försäljer. Men kanske att det slår lugna dig och du kör mission lugna dig och att hugga som tänker nu i mån till Gustav Hev Gintje nu sysslötena eller sysstöjna. Så det är extremt lärorikt. Så är det sysste allt annat vad jag har nu till tjuvna dig kan man säga. Men att det hit vi lär sig allt det här jag så vill lite helt vad man blir väl alltså. Du vet det. Vi snackar hela nek och han är nek och förrigen och tvärt funter och ja, allt möjligt. Så det är synd trist. Det är en passelig gåva av vunnen om att Malta. Ja, det är dejligt. Fint. Johannes, vi önskar dig gott nu. Tack. Han säger Johannes Jakobsen som alltså är hjälparvänjare av landslinjen och han ger nu samma vid Lars Olsen och hinner klart till att spela all landslinjen om att Malta. Han blir här av Torsvödle och han blir klockan 19.45 och i annan kvöld, torskvöld.